Har du haft ett one night stand där killen bara tänker på sig själv? Nu behöver du inte oroa dig längre, för nu är Rate My Sex här. Med Rate My Sex tvingas din partner jobba i sängen. Annars så blir det ingen mer ligga för den personen. Rate My Sex. Ladda ner appen nu. Det blir vad skönt, tack. Varsågod. Hallå. Ja då. Alltså jag är jättetrött. Jättetrött, men tack ändå. Okej. Nej, men det är klart du ska komma också. Eller hur? Tänkte väl det.